Idag kommer jag visa dig hur man syr en materialsats till den här typen av vikbörs som är baserat på ett fynd från Birka från grav BJ 750. Och man har daterat den till mitten av 900-talet ungefär. I fickan kan du stoppa mynt. Vi har också justerat storleken från originalfyndet så att du ska kunna få plats med ett vanligt kontokort. Och på börsen har vi laserskurit slitsar som du kommer trä läderremsor i. Eftersom att slitsarna, såväl som hålen för sömmen kan du se här inuti, även om det är vändsytt. De här hålen är laserskurna, vilket gör att du får en rak och tät söm samt väldigt symmetriska slitsar för de här dekorativa läderremsorna på utsidan. I ditt materialkit så har du fått nål och tråd, dina tunna remmar, 2 stycken innerfickor, yttersidan och innersidan till din vikbörs. Det första du kommer göra är att fläta in dina remsor. Vi kommer alltså att trä den här läderremsan på vår nål, men den har inte direkt ett stort nålöga. Så vi kommer behöva klippa till den här läderremsan lite grann. Och jag brukar försöka klippa så att jag liksom får en så smal spets som möjligt. Så jag börjar från sidan. Klipper diagonalt över. I kanske 1,5 centimeter eller något sånt. När jag väl har fått igenom en liten bit av läderremsan i nålsögat så använder jag min tumnagel för att klämma fast den och dra på nålen. Att hitta en bra klippteknik hjälper dig väldigt mycket med att trä läderremsan på nålen. När du börjar så vill du ju såklart börja från lädrets avigssida. Så jag kommer gå upp i första hålet här. Och när du drar igenom så vill du se till att remsans ovansida är den som sticker upp. Och vi kommer ju fläta fram och tillbaka här nu. Se till att det alltid är själva lädersidan som är uppåt. Inte den fluffiga spaltsidan som är på baksidan, utan den blanka ovansidan. Och så lämnar jag en ordentlig svans där så att jag inte drar ut den rakt igenom med en lite dryg centimeter kanske. Så jag går ner i nästa hål. Och så upp i hålet efter det. Och när jag drar igenom nu så gör jag mitt allra bästa för att den här remsan inte ska bli snodd. Så jag håller i den här under så att jag vet att jag håller den på rätt sida där jag redan har stuckit ner den. Och ser du nu att den försöker liksom vrida sig. Här försöker den vrida sig. Så det vill jag korrigera. Ni ser, just nu drar jag igenom den lilla biten där den har blivit snodd genom hålet. Sådär. Nu ser jag att den är liksom slät hela vägen runt. Så att den rätta sidan kommer bli uppåt när jag drar igenom hela vägen. Så att den inte är snurrad. Nu har jag kommit till de sista stygnen på den här sidan. Och som ni kan se så kommer jag kunna göra ett stygn till. Och sen så slutar raden med att jag kommer gå ner. Så varje sån här rad kommer att börja med att du kommer nerifrån och upp. Alltså från avigssidan upp till rätsidan. Så att änden göms här. Och samma sak när du kommer till slutet. Det kommer sluta med att du gör ett stygn neråt. Så att resten av remsan hamnar här. Och vi kommer ju att vändsy den här senare. Det vill säga de här ändarna kommer inte att synas. Så här kommer nämligen börsen att ligga när du är färdig. Det här innebär att vi behöver inte fästa ändarna. De hålls helt enkelt fast av friktionen inuti. Så jag kommer bara lämna min ända här. Nu har jag gjort färdigt mina långa ränder och kommer börja på de korta. Jag tajmade mig själv och en sån här lång rand tar mig ungefär 5 minuter. Det beror lite på hur mycket läderremmen snor sig. Vad som är viktigt för att komma igång med takten är dels att jag tar 3 stygn i taget.
Men också att jag innan jag drar igenom remmen försöker se till att den är rät så att jag slipper hålla på och snurra den. Lägg gärna lite tid och uppmärksamhet på att försöka få läderremsan rak redan på första försöket. Det gäller ändå att vara lite med, den har till och med snott sig där i sista stygnet. Så vi får backa. Släta till den igen. Och dra igenom. Och det här är vad som tar tid. Delvis de här korta, men också de här allra kortaste på snibben här är ju mycket kortare än vad läderremsorna du har är. Så när jag gör de här korta, då brukar jag lämna återigen dryga centimeter, kanske 1,5 centimeters marginal på kanten. Och sen så göra dem och sen så klippa av dem med samma marginal på andra sidan. Det här innebär att du får användbara bitar av läderremsa över. Så jag kommer fortsätta här och kommer tillbaka när alla de dekorativa detaljerna är färdiga. Okej, så jag är tillbaka efter 2 kvällars hantverkande på soffan. Och jag har gjort alla de dekorativa detaljerna. På baksidorna ser det ut så här. Och här kan man också se att på de långa ränderna så har jag använt en del av läderremsan och sen klippt och använt slatten för att göra de korta ränderna. Du har liksom inte fått en läderremsa per rad utan du använder läderremsorna, den biten som blir över, till att göra de korta styckena när du gör de långa styckena. Det är därför du kan se att här är det avklippt. Och här ser man biten där jag har trätt nålen, där de liksom är smalare. Och nu är det ju dags att sy ihop de här. Jag kommer att börja med att trimma de här extra långa ändarna. Vad gäller de här innerfickorna så kommer jag bara klippa ganska så nära överkanten. Även här kommer friktionen att hålla i lädret så att det inte går upp. Men jag vill inte se de här flärparna vid ovansidan. Så jag klipper dem i princip bara längs med överkanten. Sådär. Så sidan utan stygn kommer vara ovansidan av den här fickan. Så de kommer alltså sitta så. Och därför är det den här ovansidan som jag kommer klippa i längd med vid kant med överkanten, heter det. Dags att börja sy. Så, jag kommer använda samma nål som jag hade tidigare, som jag använde för att trä läderremsorna. Och nu plockar jag upp min tråd. Tråden du har fått är en förvaxad lintråd. Och när vi börjar sy, för att trä nålen, så brukar jag använda fingrarna för att nypa till den förvaxade tråden. Då får den som en liten spets. Och så trär jag igenom det. Sådär. Och mängden tråd jag kommer ta är 2 gånger längden av min egen arm. Så från liksom där jag håller nålen upp till axeln. Eftersom att du kan ju bara dra så långt som din arm är. Och nu är det dags att vändsy. Så hela börsen kommer att vändsys. Vilket innebär att jag börjar med att lägga baksidan med rätan uppåt. Och vi kommer ju lägga insidan ovanpå den så småningom. Men innanför insidan vill vi ju ha våra fickor. Så jag kommer lägga fickorna ovanpå insidan med rätan uppåt så här. Då vet jag att jag får dem i rätt ordning när jag vänder allting upp och ner. Och nu ligger ju insidan räta mot räta med baksidan. Och fickorna ligger där de ska. Och när vi börjar sy, eftersom att vi kommer att vändsy den här, så kommer jag fästa starten av tråden bara med en vanlig trippelknut. Jag brukar göra en ögla och sen gå in 1, 2 och 3 gånger. Och dra åt. Det här är då på svansen av tråden, så längst bort från nålen. Så, trippelknut där. Och när jag börjar sy så kommer jag att vilja börja nere i hörnet där alla fickor sitter så att de håller sig på plats. Här är det också enkelt att matcha stygnen. När vi syr är det nämligen viktigt att styggnhålen ligger helt och hållet i linje med varandra.
Om de ligger ett hål fel så blir ju såklart hela börsen sned och då måste du börja om. Så jag kommer se till att det första hålet längs med kortsidan här är matchat över samma med den första fickan. Och så samma med den andra fickan. Första hålet på kortsidan. Och så bakstycket. Jag kommer börja bara rakt ner eftersom att knuten som hamnar på ovansidan här inte kommer synas. Eftersom att vi kommer att vända på allting nu när vi vänder sidan. Gå igenom mina lager. Ett i taget. Och dra igenom. Vänder på steken. Och nästa hål vi ska sy är då såklart det andra hålet. Så samma sak där. Hitta genom andra hålet på alla dina bitar. Se till att du inte missar något. Och dra igenom. Se till att stygnen är fasta, men dra inte alldeles för hårt. Du ser att det kommer att bli bubbligt. Utan stygnen ska bara vara så fasta att det håller sig rakt. Och nu i början kan det ibland vara lättast att liksom bläddra mellan bitarna. Men när vi väl har kommit en bit ska de här ligga så pass rakt på varandra att jag kan sticka igenom alla 4 på en gång. Det gick nästan när jag fick med mig 3 stycken. Sömmen som jag använder är vad vi kallar för en falsk skomakarsöm. Första vändan jag syr kommer jag att gå uppifrån och ner, nerifrån och upp på ena hållet. Då kommer jag få en sån här halv stygnsrad. Och så kommer jag sy hela vägen runt. Och sen så syr nästa stygnsrad så att man får liksom en full stygnsrad. Då täcker vi i de här hålen som lämnas i den första stygnsraden. Så jag kommer att fortsätta sy runt om hela vägen. Tänk också på att eftersom att hålen i materialsatsen är förskurna så gäller det snarare att ha finess än att vara stark. Om du bara följer de förskurna hålen så kommer din söm bli jämn och rak. Du behöver alltså inte använda styrka för att göra några nya hål utöver de som redan är skurna. Bättre att vicka lite grann med nålspetsen för att hitta rätt hål än att bara trycka igenom den genom lädret. När du har kommit halva vägen runt och börjar närma dig platsen där den andra fickan ska vara med, kom du ihåg att du ser till att verkligen komma igenom alla 4 lager här. När du går från att ha 2 lager fram- och baksidan till 3 lager med den stora fickan är det ganska lätt. Men den fjärde fickan har en tendens att smita iväg. Så istället för att bara slentrianmässigt sticka rakt igenom så kommer jag att verkligen se till att jag får med den rackaren. Så. Och nu är den också på väg in på rätt plats. Nu är det dags för mig att göra ett stygn som kommer att komma upp i hålet där min knut är, precis i början. Och det är också nu som jag kommer vända och sy på samma sätt hela vägen tillbaka. Det här är det som ger mig den fulla stygnsraden. Så jag gör precis samma sak, men åt andra hållet. Och då ser min stygnsrad ut så här, med ett stygn i varje hål. Så jag kommer helt enkelt fortsätta hela vägen tillbaka. Jag märker att min sista trådbit kommer inte att räcka hela vägen runt. Så jag behöver fundera på att fästa min tråd. Och återigen, eftersom att vi kommer vändsy den här så syns ju inte tråden som är på insidan. Vilket innebär att för att fästa min tråd så kommer jag att sy som slalom mellan stygnsbågarna här. Så på ovansidan av lädrets avigssida syr jag in i en båge och sen ut genom nästa. Och så upp igen. Utan att få med mig läderremsan. Och så på andra hållet. Och när jag har gjort det så vänder jag och gör samma sak neråt.
Det här innebär att tråden liksom låser sig själv, så att oavsett vilken riktning det drar i så går den inte upp. Sådär. Nu kan jag klippa den här. Och börja med en ny trådbit. Jag startar på samma sätt. Trippelknut på svansen. Och när du då ska börja sy igen, då vill jag komma upp så att jag kan liksom fylla i den tomma ytan och fortsätta. Då har jag sytt mitt sista stygn. Det är dags att fästa tråden igen på samma sätt som vi gjorde tidigare, genom att sy upp och ner i stygnsbågarna, både fram och tillbaka. Så där. Och så klipper vi. För att vända den här ut och in nu kommer vi använda det här hålet. Så det är bara att vrida ut den här rackaren. Så. Se till att få till spetsen ordentligt. Och sidorna. Och så har vi hörnen här nere. Jag kommer använda en linjal för att få till hörnen lite bättre. Så. Och där har vi den. Nu är din vikbörs färdig. Och du kan antingen vika den på hälften. Så. Eller på 2/3. Du hittar den här materialsatsen tillsammans med både andra historiskt inspirerade materialsatser såväl som moderna sådana på klurigt.se. Vi ses där!